Idag ska vi prata om väldigt spännande böcker, nämligen deckare och kriminalromaner. Jag skulle vilja tipsa om deckaren De drabbade av Karin Wahlberg. Karin Wahlberg har ju skrivit deckare tidigare och nu är hon tillbaka med sina huvudpersoner. Claes Claesson, kommissarie, och Veronica Lundborg, läkare. Det äkta paret har just flyttat till Lund. Karin Wahlberg har ju skrivit bra böcker som handlar om polioepidemin i lasarettserien emellan. Sen hon skrev deckare tidigare. Sjukvårdsstrateg Carolina Broms hittas mördad i sin sommarstuga. Och när polisen börjar undersöka fallet så misstänker de att det kan ha att göra med hennes arbete, det här mordet. Är det kanske cancerpatienterna som har blivit fråntagna sin samtalsgrupp? Eller är det sjukvårdspersonalen som inte blir lyssnad på när det gäller besparingskraven? Det är myllrande antal personer i den här boken, och det handlar mycket om familjeliv och få livet, vardagslivet, att gå ihop. Och det är ganska mycket handlar mycket om sjukvården och vad som är fel inom den. Och Karin Wahlberg vet ju vad hon pratar om, för hon är ju läkare i grunden. Men det är ju en spännande deckarintrig också. Susanne Fellbrink är faktiskt en debutant på deckarhimlen. Och hon har skrivit En sjunger hon inga sånger. Och den har undertiteln En sundsvansdeckare. Det här är en spännande deckardebut som också är ganska mycket feelgood. Det handlar om Silla Falander som arbetar natt som redigerare på Sundsvalls tidning. Men allra helst skulle hon vilja sjunga och få en sångarkarriär. Men hon är ju inte så ung längre, och hon har sina barn att ta hand om, och hon är inte så ung och förhoppningsfull längre. Och hennes man är också musiker och är i Stockholm i veckorna. Hon är då ensam med barnen. Det blir mycket livspussel och barnvaktsproblem. Men samtidigt händer det otäcka saker i Sundsvall. Kvinnor försvinner och en del kvinnor blir brutalt överfallna. Och Susanne Fellbrink har en ruggig förmåga att få fram det här otäcka när Silla går till bilen efter ett uppträdande och känner sig förföljd på den här öde gatan, och också när hon hör mystiska ljud i källaren. Det finns också en tillbakablick om hur Silla som ung reste till Stockholm för att provsjunga och råkade riktigt illa ut. Det är en berättelse av MeToo-karaktär. Den här boken hade ju undertiteln Sundsvallsdeckare, och det kommer flera i en serie. Och den andra kommer faktiskt redan till sommaren, och den heter En klappar hjärtat. Jag vill berätta om Stina Jacksons Ödesmark. Och för 2 år sedan kom hennes bok Silvervägen. Det var hennes debut. Den blev väldigt populär både av läsare och av recensenter, och den vann många priser. Och jag tyckte väldigt mycket om den, som sagt. Och den här boken, nya boken Ödesmark, är kanske ännu bättre, tycker jag. Och den utspelar sig i Norrbotten, i en liten by där alla känner alla och vet allt om alla. Här bor Liv kvar i barndomshemmet tillsammans med sin pappa Vidar. Och Livs tonårsson Simon bor där också. Liv känner grannarnas blickar och hur folk pratar när hon sitter i kassan i macken. Varför är Liv kvar och bor hemma fortfarande? Varför har hon inte gett sig iväg? Och i ett kyffe i närheten bor Liam med sin 5-åriga dotter. Och Liam lever i ständig skräck att dottern ska tas ifrån honom. Han har haft lite trubbel i livet med kriminalitet och missbruk tidigare. Han försöker ordna upp sitt liv. Men hans bror Gabriel är fortfarande kvar i missbruk och kriminalitet, och försöker locka honom tillbaka till det livet.
Livspappa vidare sägs ha en förmögenhet hemma i sitt kassaskåp. Han har gjort många ganska dåliga skogsaffärer och utnyttjat grannarna, och han är inte populär i byn. Gabriel får nys om de här pengarna och planerar och ett överfall på familjen, och han övertalar Liam att följa med. Och det här är ju förstås en hemsk och spännande historia. Men Stina Jackson, hon fördjupar berättelsen om barn och föräldrar, om arv och miljö. Och vad det är som gör att Liam och Liv blir styrda på det här sättet. Och skickligt så antyder hon vad som gjorde att de blir så här stukade. En recensent skrev så här, jag kan bara hålla med. Där ligger en hel värld begravd i undertexten, och det är där Stina Jacksons verkliga begåvning ligger. Ödesmark är en roman om människors villkor, och spänningen får man på köpet. Ragnar Jonasson, Dimma. Det här är en isländsk deckare som jag vill tipsa om. Det är långt mellan gårdarna på Island, och de kan bli helt isolerade i vinterns stormar. Erla och Einar bor på en sådan gård. Det är vackert om sommaren, men speciellt Erla tycker att det är jobbigt med isoleringen på vintern. Nu är det dagen före julafton, och de planerar att fira jul på tumman hand i lugn och ro. Ute ryter snöstormen och vägarna är nästan inte farbara. Då knackar det på dörren. In kommer en man som Erla får onda aningar inför med detsamma. Vem är han och vad gör han ute i det här vädret? Och vad är hans ärende? Men Erland bjuder in honom och stannar kvar till vägarna blir mer farbara. Och det här blir faktiskt ett kammarspel mellan de här tre med dödlig utgång. Det här är tredje delen om polisen Hulda Hermansdottir, som började med Mörkret 2018 och fortsatte med Ön året efter. Och det här är en slags förhistoria vad som hände i Huldas liv. För hon har råkat ut för något väldigt hemskt i sitt privatliv. Och det här är en parallell historia i boken som är väldigt, väldigt välskriven och bra. Den är väldigt suggestivt berättad, och våldet är ganska nedtonat. Det är skickligt berättat på olika tidsplan med olika huvudpersoner. Och det är mycket överraskande vändningar. Och det är trovärdigt och spännande ända in i slutet. Ja, så vill jag tipsa om Ann Cleeves nya deckare Albatross. Och Ann Cleeves är ju känd för många av oss genom att hon har skrivit många bra böcker om Jimmy Perez som bor på Shetlandsöarna. Och även om Vera Stanhope, en skotsk egensinnig kommissarie. Men nu byter Ann Cleeves huvudperson och skriver om Matthew Wenn. Han är en liten annorlunda huvudperson. Han är ganska lågmäld och försiktig och välklädd. Och lite annorlunda i deckarvärldens poliskårer. Och han återvänder till sina barndomstrakter för ett nytt jobb. Och han har brutit med sin familj, eller rättare sagt de har brutit med honom när Matthew började leva med en annan man. På stranden nära Matthews hus så hittar man en död man, han är mördad, och han har en albatross tatuerad i nacken. Och det här fallet visar sig ha kopplingar till ett allaktivitetshus där Matthews partner är chef. Och det har en stor betydelse i resten av historien. Och jag sa ju att huvudpersonen är lite lågmäld och tillbakalutad, men han har en sidekick, en kollega som heter Jen Rafferty. Och hon är lite lagom stökig och håller tempot uppe i boken. Som vanligt är det här en väldigt välskriven deckare, och det är underbara miljöskildringar från det här sydengelska landskapet. Och serien heter
North Devon-serien. Verkliga brott av Denise Mina. Denise Mina är ju deckarförfattare från Skottland. Hon är ju etablerad som sådan och hon har skrivit både Garnet Hill-trilogin och böckerna om Paddy Meehan. Men här, den här är som sagt var fristående. Och deckare i allmänhet, eller många deckare, nya deckare, tar upp nya företeelser i samhället. Och till exempel var det deckarförfattare som först började skriva och utnyttja sociala medier i sina intriger. Och Denise Mina börjar här att använda poddar. Poddar om verkliga brott. Det är tvåbarnsmamman Anna som går upp tidigt för att packa barnens matsäck innan de ska till skolan. Hon brukar få den här lugna tiden på morgonen för sig själv. Och hon lyssnar på en podd om verkliga brott. Men den här normala medelklasstillvaron som hon lever i, den slås sönder när hennes man kommer ner till frukost och säger att han vill skiljas. Han har träffat en ny kvinna och det är Annas bästa väninna. Anna blir lämnad ensam och chockad och fortsätter att lyssna på podden. Ett namn nämns som hon känner igen från en period i sitt liv som hon helst av allt vill glömma. Podden handlar om ett sprängdåd som sänkte en lyxjakt där en rik man fanns ombord tillsammans med sina vuxna barn. Det var bara dem ombord och alla dog. Det här utreddes och rubricerades som mord. Och en kvinna dömdes mot sitt nekande på väldigt tveksamma grunder. Och plötsligt blev det uppenbart för Anna att hon nog vet vad som hände. Och hon ger sig ut på en roadtrip och ska försöka undersöka det här. Men det är en resa som blir verkligen farlig. Och Denise Mina, hon tar ut svängarna ordentligt i den här boken. Det är en vildsint blandning av spökerier och action och metaberättelse. Alltså en berättelse i berättelsen, för det är podden som är det. Och den är faktiskt väldigt rolig också, den här boken. Främlingen av Ally Griffiths. Det här är en fristående deckare och Ally Griffiths har ju skrivit den här långa deckarserien om Ruth Galloway som är rättsarkeolog. Det kan vara ett boktips om ni inte har upptäckt den. Men här handlar det om Claire. Hon är lärare och hon är expert på engelsk litteratur. Hon är specialist och skriver en biografi om en gotisk skräckförfattare som heter R.M. Holland. Och det är faktiskt så att hon arbetar på en skola där det finns ett gammalt hus där R.M. Holland bodde. Och det är inte lönt att googla på den här författaren för han är faktiskt fiktiv, jag testade. Och när en av Claires kollegor hittas mördad i hemmet så hittar polisen en papperslapp där som är ett citat ur R.M. Hollands böcker, en av skräcknovellerna. Och strax därefter så hittar Claire en anteckning i sin dagbok som hon inte känner igen. Det är inte hon som har skrivit den. Och hon blir väldigt rädd och hon misstänker att det är någon som försöker återskapa en hemsk scen i R.M. Hollands novell. Och det här är en riktig bladvändare och den är väldigt engelsk på något sätt. Det är gamla hus med knakande trappor, finns det spöken där eller inte. Det finns en misstänksam polis, det är elever, rädda elever som inte säger sanningen. Och som sagt, det blir en väldigt spännande upplösning på den här historien.